Visste du om att Agria specialiserar sig på att försäkra djur sedan 1890? De finns lokalt i hela Sverige, älskling. Visst är det häftigt att alla på Agria dessutom har djur själva? Sen har Agria dessutom en snabb skadereglering. Och de har genom åren byggt en gigantisk databas för veterinärvård. Och därför har Agria tagit fram 423 unika hundrasförsäkringar. Agria älskar djur. Gör du?